Det här ska bli en ny högstadieskola och tillsammans med den här högstadieskolan så är det även en idrottshall med två fullstora planer som vi bygger. Så det är en stor skola för 600 elever och samtidigt så ska vi renovera en gammal aula så den också kommer vara klar samtidigt som skolan. Vi tänker ta lärdom från Glöstorpsskolan i det tidigare projektet där Peab som strategisk partner precis har färdigställt den skolan. Och det här är ju då projekt två där vi egentligen i upphandlingen från början hade två identifierade skolor och sen är det option på två om det är så att det går bra. Så att genomförandemässigt hur man har gjort på Glöstorp, det blir någonting som vi tar med oss i alla avseenden i detta och påtagligt när det gäller miljö, avfall och återvinning och så vidare. Hur tycker du det här med partnering med Peab fungerar? Jag har egentligen bara gott att säga som det ser ut nu. Vi kallar det för familjen. Och de har ju varit med i princip sen programhandling och vi har gemensamt tagit fram en systemhandling med, tycker jag, jättebra och gott samarbete. Titta hit också. Det tar en gång till. 3, 2, 1, 0. Idag har jag varit och tagit första spadtaget på Lundbyskolan och som Nordens samhällsbyggare så har vi stor erfarenhet av att bygga skolor runt om i Sverige, Norge och Finland. Det här är ett projekt där vi återigen tar vara på lokala resurser. Vi har många interna bolag som leverantörer och det ska bli fantastiskt spännande att följa.